Är du där, Puse? Pusebarn? Det är snutt några gånger det är jag nu. I love you. Oh, love you too. I love you too. Jag kunde inte gå ut av vintern, då var det glatt och då har jag rullator och så det, nej, så jag tänkte det Luttbar flytte. Hus, äter du upp idag? Ja, så kom han då stickande. Och du kommer, Pus. Kan du ha Pus i mig? Tänker du en i källaren? Äter du det? Pus! Kan du ha Pus i mig? Och kom ut och hälsa på oss. Nästa gång måste kose. Ja, då måste klappa och kose. Ja, då ska du få något gott. Ha det bra. God jul!